Hans Carstensen här. Jag är romanförfattare och romancoach sedan 30 år tillbaka. Idag så ska jag lära er om Larry David. Och vad kan vi lära av Larry David? Ja, häng med! Men innan, ta och prenumerera så missar du inte nästa klipp. Då får du notiser om allting. Du behöver inte tänka själv. Nu kör vi! Jag vill lyfta fram fyra stycken saker i Larry Davids sätt att tänka. Fyra saker som kommer hjälpa dig som romanförfattare. Nummer ett, han är verklighetstjuv. Det vill säga, han antecknar allt han är med om. Så fort det uppstår en eh, udda incident, som till exempel att han får vänta på ett eh, bord på en Kina-restaurang hur länge som helst, då skriver han ner det. Och det blev en show i Seinfeld. Verkligheten är dikten för författaren. Var inte rädd för verkligheten. Det är ändå ingen som kommer att se var du har tagit ifrån. Nummer två. Dra dig inte för att skapa en protagonist som är en förhöjd version av dig själv, precis som Larry David gör i sin serie Curb your Enthusiasm. och ja, som i princip alla komiker gör på scenen. Det är inte du utan en förhöjd version av du, en överdriven version av där några karaktärsdrag blir lite tydligare än andra. Larry David har ju fått i frågan i intervjuer Är det du, det där. Nej, jag önskar att jag var den där karaktären i Curb your Enthusiasm. Jag önskar att jag var den Larry David, för den Larry David Larry gör, vågar göra saker som jag inte vågar. Låt karaktärerna i dina romaner våga sånt som du själv inte vågar. Det betyder att du kan använda dina berättelser för att iscensätta sånt som du inte kan göra i ditt vanliga liv. Har du en mamma som du inte kan prata med? Iscensätt en mamman i en roman där du kan prata med henne och säga det du skulle vilja säga. Och kanske se om hon kan svara tillbaka. Övning 1 går ut på att du listar fem stycken saker som du skulle vilja göra men inte vågar. En tredje sak som jag tycker är intressant med Larry David Det var en sak som hände medan de, eller innan de skulle skapa serien Seinfeld i slutet på 80-, början på 90-talet när Larry David och manusförfattaren Larry Charles gav sig ut på promenader i Los Angeles. De gick och gick och gick för att försöka knäcka koden. Vad är den här serien? Vad är Vad ska den vara och vad ska den inte vara? De kom fram till till exempel att det skulle vara No Hugging, No Learning Inget kramande, och man ska inte lära sig någonting. Det ska inte vara någon lektioner med någon sens sensmoral på slutet. Så kan du också göra innan du sätter igång ett romanprojekt. Vad ska det här likna? Vad ska det inte likna? Vad vill du att det inte ska vara? Vad vill du att det ska vara? Gör några såna listor. Du kan ju göra så att du listor som består av 200 punkter och sen börjar du stryka ner. Och det här är precis vad andra övningen går ut på också. Lista tre berättelser som din nästa roman ska likna. Och sen listar du tre berättelser som den inte ska likna. Fjärde och sista grejen som jag fascineras av när det gäller Larry Davids skapande. Det är hans sätt att skapa Curb your enthusiasm där han inte skriver ut dialogen utan där varje scen istället är skapad innan så att skådespelarna vet hur de ska improvisera dialogen. Den här skissen är just själva grejen som jag är fascinerad av. Den här skissen för en scen där Larry David skissar nyckelord för de vändpunkter som kommer på vägen. De här vändpunkterna ska skådespelarna sikta mot när man improviserar dialogen. Så kan du också jobba. Istället för att börja skriva scenen direkt, sätt dig och skissa den. Skriv in några nyckelord och skriv in några stolpar, några, några milstolpar du ska passera på vägen under den här scenen. Det är ju bra, som jag har sagt förut, att det finns friktion i varje scen. Väv gärna varje scen kring någon slags friktion. Hoppas du fick med dig någonting. Och fick du inte det så kommer det ett nytt klipp nästa vecka. Bra va? Och för att du inte ska missa det så ta och prenumerera också. Lycka till med romanen! Där.